Vad händer nu då? En telebana. Vilken överraskning. This was interesting. A floating target. This would require coordination, balance and timing. Sant, hörru. Väldigt sant. John was sure the dots would be lost, but he was happy to guide them to triumph. Eller, nu, sa han inte vad han hette nu? Eller, nej, det gjorde han inte. Det var någon där som hette John. Du kanske kan ta det där själv, kanske. Ja, vi kan. Ja, bra, du. Så. Och så får du komma här. Nej! Nej! Måste vi göra om allting. Där. Nej, men skämtar du? Så. Nej, stopp! Nej, nej! Den här är så jobbig att styra, den här lilla. Ja, så jobbig att köra. Köra. Nja, nja. Okej. Okay. Sådär. Så, och sen ska han över där. Sådär, nu ska vi se. Nu alla vänner samlar i en ring. Inte en ring då, men något liknande. Och jag ska inte upp dit, nej. Vad är den sista? Maybe that's what the dots were for. They were there to extend John's reach, to make his performance even more impressive. What? John liked the thought. He decided to keep them. He decided to keep them. Skulle han annars göra mördare dem eller? What? Jag ska gå ner här då, antar jag. Jag verkar så, du. Sen ska du vara där. Ska du... Oj, shit, nej! Nej! Och så måste du upp dit och hjälpa... Nej! Men det går ju inte! Nej! Alltså, hjälp! Så. Så. Om jag ska kanske... Nu ska vi se. Kan jag hoppa upp dit? Kolla. Ja, det gick. Tänk om det inte hade gått. Okej, nu ska vi se. Och så bara ta ner honom dit. Och sen tar du den röda med dit. Så! Perfekt. Titt. The Hero Thomas Needs heter achievementet jag fick nu. Then you show a group process of simple variance, the size and strength, more complex figurations and so on. At the arrow press red, this variance should become increasingly. Then you have a of life, instead of... Och så är lite tid kvar här. Ja. This was how Claire would die. Claire. She knew it would happen eventually. Claire, no, don't die. She was rubbish at jumping. And she moved slowly. She felt a little like... Her continued existence was breaking some kind of natural order. Alltså, jag tycker synd om den här, Claire. Pillar was a dramatic death, she supposed. Scheisse! Oh my god! What? Claire couldn't shake the feeling that she was not, in fact, dead. Okay. It was at that moment that Claire realized she had superpowers! She had superpowers. Luigi, Mario. Need a cape. There was no getting around that. You couldn't be a superhero without a cape. Claire didn't want confusion. Okay. When you saw a cape, that made matters clear. You knew what you were dealing with. Claire was all about communication. And, you know, floating in water, which was her superpower. Får se nu. Jag får nog gå dit och så får Claire. Ska se hur vi ska göra det här. Du går dit och du går dit och du går dit där på så. Alltså vi kan. Okej. Okay. Ska se hur vi kan göra det här nu. Yeah! Yes, det gick! Jag är så smart. Vad är de andra två figurerna? Nu är alla tre tillsammans här igen. Plus Claire. Right. Fear not, my skinny friends, for I am Claire, and I will save you. Okay. We need to come up with a superhero name as soon as possible. Claire was rubbish. Claire was rubbish. Det låter som ett bra namn. Nej, nej, nej! Lol. Alla får åka på båten här då. Så. Och båt, mina vänner. För du går över först där.
Sen föll du. Nej, nej, inte du, inte du. Wow, jäkla vad högt jag hoppade. Och sen du, där, så där. Och Claire, nej, stopp, nej. Så. Claire, min vän, du ska få åka själv hit. Att jag gillar inte dig. Okej. Okay. Vad är det här? What? Claire arrived. Oh shit. In time. Which was of course the... Vad sa han? Claire arrived just in time. Which was of course the perfect moment for superheroes to arrive. Vad händer? Vattnet stiger ju. Vattnet stiger ju. Vänta, hur ska vi göra det här? Men Claire kommer ju dö ju. Shit! Shit! Hjälp! Claire! Där så. Wow! Alltså jag älskar det här. Det är så mycket vältänkt, eller väl tänkt utgjort. Det här spelet. Alltså tack som alla fan för att du skickade det här. Claire vowed to save this little rectangle in as many restarts as it took. Ja. Det gäller att tänka efter när man gör grejer i det här spelet. Thomas! Ja, just det, var det han hette. She'd like that. The sole hero in a world of rectangles and conveniently placed pools of toxic water. Toxic water. Yes! Cooperation always work. Jag vet inte varför jag sa all work. Men vad var jag sa? Jag kommer inte ihåg. Nu är Långe Man här igen. Och den där lilla orangea kuben som jag inte vet vad han heter. Jag stör mig så mycket på det. Men det gör ingenting. Långe Man hjälpte till här. Du måste vara med. The others told Claire that staircases were a bit of a fixture here. Claire wondered why the world made it so difficult. Ja du, det kan man undra. Kanske för att du är fet. Men hon är ju fet, vad ska jag säga egentligen? Hon är ju det. Okej. Okay. Så. Men inget svårt det här ju, det går ju bra. Oj shit, du måste... Lilla orange kuben måste ju med. Orange man, bananeman och Claire. Så. Och Claire. Så. Och så ska ni på två på med. Sådär. Så. Perfekt. Och här är ju min plats i världen, hör på att säga. Nu måste Claire komma hit, för hon måste hjälpa till, så. Claire måste hjälpa till. Claire. Om du bara hoppar av så kommer du efter. Sådär. Och Långe Man, du hoppar på. Sådär. Nej! Okej. Okay. Det gick inte så bra. Där, någonting. Så, nej! Det var nära högt. Ögat på så här. Det var nära. Det var nära ögat. Så är vi så. Nej. Nu så rädd när jag gör de här grejerna. Så. Nu så. Vad är det här? Probably needed a nemesis. A nemesis. A villain who would show their true colors at the worst possible moment, hurting all she held dear. Ja. Chris was the most obvious choice. Chris heter han ju. His jump was so pathetic that it conveniently avoided Claire's insecurities. Alltså, han hoppar ganska kort ändå. Diabolical Chris. The fiendish Christopher. Alltså, what the heck. Fast de hoppar typ lika långt så hon ska inte säga någonting. Okej, Chris, om du typ... Du gör så. Nu ska vi åka båt, min vän. Oh shit, nej. Det fungerade precis om vi bara typ, vänta, där, så. Nu ska vi se om vi inte kan pressa under det här på något sätt. Men gud, det kommer inte gå ju. Det kommer inte gå ju. Jag måste nog, nej. Det går inte, hur ska jag göra det här? Här måste man tänka efter. Vi ska se. Vi inte kan. Så. Haha. Oh shit. Okej. Okay. Det går ju. Men det... Är det verkligen så här man ska göra? Det känns lite glitchigt. Nej! Det kunde ha gått. Men hur...
Det går ju inte ju. Hur ska jag ta honom över? Eller hur ska jag... Du, ta lite av det. Men om vi tar dig och så kommer du på där. Kom igen. Okej. Okay. Så där. Men sluta! Du beter dig som en idiot, orange kub. Hjälp till nu. Tänk lite vetenskapligt här. Ha ha ha. Ha ha. Ha ha. Nej! Kom igen. Hur ska jag göra det här egentligen? Det går ju inte. Ah. Nej. Nej! Alltså det går ju inte. Och hur ska jag egentligen... Alltså jag fattar ingenting. Finns det någonting här uppe eller? Jag måste kolla igenom det här. Upp. App. App. Det finns ingenting där. Nej, det måste gå att göra så här på något sätt alltså. Jag känner det. Alltså jag hatar Chris. Han måste vara så klumpig hela tiden. Okej. Last try. No, not last time. But almost. Om man håller in... Vänta nu, jag kan ju styra Chris. Ibland tänker jag med hjärnan. Eller... ibland tänker jag med Ashlet, hoppas jag. Eller, nej, ibland tänker jag med Ashlet. Jag höll på att säga ibland tänker jag med hjärnan. Fast jag sa jag tänker med hjärnan, men skitsamma. Så. Titta vad bra det går. Okej. Sådär. Sådär. Sådär, kom vi... Yes, vi klarade det! Vi ska se. Det är ju knappt det ju. Alltså gud. That level liksom. Okej, vilken ska vi ta först? Ta dig först. Vi kan ta båda faktiskt. Kom igen båda, vi kan klara det. Så. Nej! Jag hade... Nej! What? Så kom nu lilla pluttar. Jag ska visa er vägen hem. Oj. Nej. Jag är så klumpig. Ja men snälla. Nu är det sista försöket jag har på sig. Men nu är det. Nu måste jag klara det här. Det är bara att få över honom här då. Kör som vinden. Bonsai. Så nej. Ah, ja, det gör väl ingenting. Det går misplace honom sen, hoppas jag. Sådär, och så tar vi bara tjockebruden och så kör vi över henne till andra sidan här. Så, titt! Alltså jag är så himla bra på det här. 2,7. Chris gone? Was he off somewhere? Plotting Claire's downfall? Ja, var det Chris kan man säga. She had to be because she was a superhero. This was a troubling turn of events. Still, there were reasonably sized bodies of water to cross. Ja, nu får vi nog göra så att nu får vi hoppa upp här. Så. Och så får Claire åka under. Och så får ni andra haka på här. Titt på det. Tjuff sa det. Nej! Förlåt. Förlåt. Jag ska inte hoppa till så igen. Varför var jag tvungen att göra så? Alltså ibland är jag en idiot. Sådär. Fast Longeman skulle nästan kunna hoppa över där, känns det som. Jag vet inte. Det känns så. Sådär. Det här går ju bra ju. Så där. Nu ska vi se. Men om ni hoppar på här så ska vi åka på en shuttle ride. Det var inte så roligt egentligen, men så nu är det väl bara att göra det här.
Okej, vi måste ha han först där. Men det gör ingenting. Det går bra. Nej, shit! Fail! Så! Nej! Stå still! Din lilla sak. Okej, då ska vi se. Vad är det här för någonting? Det ser ut som toxic water, men inte är det. Moving platforms over water, eh? Nej. Newly heightened senses told her that there were multiple paths across with various possible configurations of the little posse. Posse? Vad är en posse? Ja du, det kan man undra. Men det är väl jag antar jag. Oh. What? Skalman, kom igen. Så, och så du. Så. Och sen okej, okay, jag överlevde. Tror inte jag skulle överleva den. Shit, shit, shit. Oh my god. Han överlevde. Hur kunde han överleva det? Oh shit. Jag tar väl över de här då antar jag. Slippa köra den här feta bruden. Men måste jag det i alla fall. Så, flytta på dig. Jag måste fram. Så. Upp. Upp. Alltså vad är det här spelet? Claire hoped he could get them all across. John was fully aware he could do this alone. Thomas hoped he'd never have to. Vänta. Nej, nej, nej. Okej, det var bara det här. Det var en checkpoint där. Jag tänkte att jag måste göra om allting, men det behöver jag inte. Oh shit. Kan inte bara hoppa upp där? Jag kan ju inte hoppa ner. Just det. Men hur gör vi det här då? Det här går inte. Om du kan... Nej! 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 Åh, vad gör jag? Okej. Okay. Shit, nej! Alltså, jag är så klumpig. Jag är så klumpig, förlåt! Alltså, håller jag på med? Nej, sluta ta så. Nu tar vi det här först. Eller vad heter du? Tom? Nej! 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 Det går bara att hoppa honom så. Det går att hoppa över honom ensam. Okej, nu bara hoppar vi på här och sen hoppas det funkar. Oh, oh! Shit! Fick jag plats där under? Alltså, what the hell? Kom igen, Thomas! Vi litar på dig! Upp. Nej! Alltså, vad håller jag på med? Är det så svårt? Bara... Nu bara vänta till den kommer då. Sådär. Nu så någonting. Så, perfekt. Haha! Jag är så smart. I'm so evil. Yes! Batches! Det går ju bra ju! Skönt att vi slipper dras på den där... Dras med den där... fyrkantiga grejen. Vad är det här? Är hon själv nu? But why? Whoa. Det här får bli sista banan för det här delen faktiskt. Shit! De kunde jag inte nudda. Det var väl inte så oväntat, men ja. Så. Odd, because she wasn't meant to be alone. She needed to be where there were rectangles to save. Sant. Being the only superhero in a given space kind of defeats the object. Men det går ut för över henne. It was new. Claire avoided them. She decided they were most likely her kryptonite. Not the rubbish red kryptonite either, the proper radioactive green stuff. Men shit. Shit! Nej! Ja, det var en checkpoint. Aha! Det här är alltså checkpoints. Vad nice. Att jag vet det nu. Så det är nice. Sen ska jag gå över dit kanske. Så där någonting. Så kör vi här. Upp. Så där. Och så. Nej! Okej. Okay. Så någonting. Jag vill köra en del, men hinner jag det? Nu är det två här. What? Men det är väl bara att köra. Det är ju samma bana, verkar det som. Déjà vu.
Déjà vu, heter den. Repeating. And this time Thomas was here. Claire felt something had gone wrong. There was a disturbance in the force. A disturbance in the force. Couldn't sagt det bättre själv. The world was reacting to their progress. It was amassing its forces. Oh shit, vad hände? Nej men gud, kan jag inte stå där eller? Men what? Vad händer? Det är mycket kortare nu. Varför det? Eller det är mycket enklare att dö, eller på så. Men vänta nu lite. Va? Ja, vänta, jag får nu göra så här, vänta. What? Men hur? Ja, vänta, jag får göra så här. Så. Så. Nej! Så. Så. Och Claire kommer här, så. Okej, okay. Och så hoppar du på där, på henne. Jep. Jep, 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 jep. Okej. Sådär. Nu ska vi se. Haha. Jag får inte vara dum. Nu måste jag avsluta delen. Even though jag har avslutat en del förut utan att ha sagt adjö på den delen, för att jag har spelat i 40 minuter med nu. Vad nu? What a place. It's a white bottle. Charlie Fashkins coming out. Young girl minds from a senior. Jag vet inte vad det ska föreställa eller vad det ska betyda, men skitsamma. Jag får säga adjö. Så syns vi i delta det. Det här är Hampus som säger hej då igen. We'll be right back.